20 år kanske måste dra. Om inte du vill ha mig, om inte du vill ta mig, så tar du väl någon annan. Statsminister eller städare, jag är upp och ner och sen vidare. Om inte du vill ha mig, om inte du vill ta mig, så tar du väl någon annan. Första bästa planet till Indien, jag är ju fan vad som helst för att hitta kärlek. Om inte du vill ha mig, fått för lite sol. Om inte du vill ha, om inte du vill ta, så ta med de andra. Jag kommer flygandes i mitt Concorde Airplane. Här gick som satan, har det mycket bättre än dig. Med kungakronan i mitt högsta hus lägger jag nu ner detta eländiga tugg. Bättre för, ja du måste varit bättre för, ja du måste varit bättre för. Eller tycker du det är bättre för? Bättre för, ja du måste varit bättre för, ja du måste varit bättre för. Eller tycker du det är bättre nu? här
därifrån. Och jag kan spela skiten som det vore 95. Hjärtat skriker melodier som sen följer med och hem. Tyck jag don't look back in anger om en bara för en kväll. Ska du och jag och vänner till oss, de andra kan gå hem. Jag behöver något mer, någonting jag kan minnas innan allting är för sent. För i texterna jag skrivit har du varit varje ord, och i sångerna jag sjungit har du varit varje ton. Jag kickar don't look back in anger om en bara för en kväll. Det var du och jag och vänner till oss, som andra kan. Och jag kan spela skivor som det vore 95. Hjärtat skriker melodier som sen följer mig hem. Jag don't look back in anger om en bara för en kväll. Ska det var du och jag och vänner till oss, som andra kan gå hem. Så vidare. Ja. Vi går vidare med en liten annan cover. Vi har spelat två covers hittills. Första hette Om inte vill ha mig av Mares. Den här vi spelar nu hette 95, också av Mares. Och nu kommer lite Veronica Maggio, va? Ja, exakt. Disco shit. På en lördag, ja då vet du vart du hittar mig. Födelsen
Ja, det var ett jävla drag på oss ikväll, eller hur? Ja. Vi tänker att då ska vi dra ner den stämningen lite nu. Ja, vi måste. Ja, det här är då mitt gymnasiearbete, eller examensarbete kan man också kalla det för. Det är via, det är dem. Och jag har ju då under det senaste, eller vi har ju då under det senaste månaderna, halvåret kan man nästan säga, hållit på och setts varje vecka, varje onsdag och repat och repat och repat. Och från en början så var det bara, var vi bara 4 stycken. Och nu är vi 9 totalt. Så jag tycker bara det förtjänar en applåd. Det är det som är bra med de här gubbarna. Förlåt. Vissa vill inte bli kallade gubbar här. Men det får ni ta nu. De har så många kontakter. Att det var... Så fort man sökte någon ny så fanns det alltid någon som sa, ja, men min granne, han spelar trumpet, så att vi tar in honom. Och nu är Henrik här. Ja. Tack Daniel. Nej, men så det är det här gänget jag har... träffat varje vecka och det har varit otroligt kul. Och det känns tråkigt nu att vi inte ska ses varje vecka. Nej, det vet man aldrig faktiskt. Alltså, ni skulle se oss när vi går ifrån de här repetitionerna. Vi bara går kring och ler. Och skrattar och tycker, wow, vad mysigt det här. Ja, det är kul. Kjell har ju rullat in Kjell här. Ska vi kanske presentera alla först och främst? Vi har Daniel här på Elit här. Vi har Dan på akustisk gitarr. Sten på slagverk. Stefan på trummor. Kjell på bas. Och här borta i buskaget har vi Anders på piano. Sen har vi Per på saxofon. Och Henrik på... trumpet och flöjt och mycket annat. En klädhängare. Ja, en klädhängare. Ja, och mitt namn är Molly, jag sjunger. Ja, men ska vi, det var väl allt vi behövde säga om oss. Det är lite väl mycket om oss nu, va? Vi kör vidare på en ny låt. Ja. Det kommer lite eget material här. De har varit så på mig att vi måste ha lite mer egenskrivet. Så att här kommer Blomman mitt fönster. Nu blommar träden, vi önskar du var här. Se alla blommor som du gillar så kär. Vi vet att du finns och vi vet att du ser. Men hade jag fått önska hade vi sett så mycket mer. Ord skulle säga, så saker skulle gjorts. Det blir aldrig rätt när tiden går för fort. Men ingen tid för ångest, det är bara att gå på. Tid stannar ej för någon, det är inte något man får. Vill springa över ängar, fötterna gör ont. Var tar man sig vägen när allting känns tom? Jag vill springa över ängar, fötterna gör ont. Tar man sig vägen när allting känns tomt? Nu blommar träden, vi önskar du var här. Se alla blommor som du gillar så kär. Vi vet att du finns och vi vet att du ser. Men hade jag fått önska hade vi sett så mycket mer. Thank you.
jag till det själv och gråtit varje tår och det har lämnat mig rätt tom. En blomman i mitt fönster får mig till ro. Och jag vill springa över ängar till fötterna gör ont. Och tar man sig vägen när allting känns tomt. Ja, jag vill springa över ängar gör ont. Vad tar man sig vägen när allting känns tomt? För nu blommar träden, och önskar du var här. Se alla blommor som du gillar så kär. Du vet att du finns och du vet att du ser. Men hade jag fått önska hade vi sett så mycket. Jag vill springa över ängar, i fötterna gör ont. Då tar man sig vägen när allting känns tomt. Fortsätta på det egenskrivna spåret. Här kommer en. Oj. Här kommer en till låt jag skrivit. Den heter Glömmer aldrig dig. Krossa dem i backen, vad blev det av dig? Plocka upp dem från marken, sa du allt och lite till. I texten jag skickade igår. Tror jag är poet, kan varje ord inifrån och ut. Men något jag inte vet, texter om det man inte känt förut. Skriven låt om mig. Och jag kanske glömmer mycket som jag inte vill glömma, nej. Men jag glömmer aldrig dig. Så ta det lugnt, inget bra kommer sin tid. Torka tårar på din axel bredvid. Tänkte inget blir någonsin som vi. För det var så fint. Första gången vi sågs jag var din. Livrädd för allt som kom till. Men ingenting blir så här. Thank you.
Tack så mycket. Nu beger sig gubbarna här. Vi gubbar, vi går en stund. Ja. Vi måste gå vila lite. Vi måste gå vila lite. Ja, man vet aldrig när det behövs toa pauser och vilostunder och allt. Ja. Molly var på fest igår, så det kanske det är. Ja, det. Nej, men vi ska spela 12 låtar tillsammans här ikväll. Jag och bandet. Men vi kände att vi behövde dra ut på det lite extra, så därför ska jag köra 3 låtar ensam nu. Så det blir lite läskigt utan de här boysen. Men det går bra. Ja, hittills då. Låter vi bra? Är det okej? Okay? Ja, vad skönt. Nej, men jag tänkte köra lite mer egenskrivet här då. Och fortsätta på. Det blir inte så mycket mer drag just nu om jag säger så. Så vi kan fortsätta valt den här avslappnade viben vi har redan. Men nej, men jag tänkte köra lite egenskrivet här. Och det är ju så kul att skriva musik. Och det extra kul är ju att jag blev så överraskad ikväll av min farmor och farfar från Dalarna här. Och det är ju så att den som lärde mig spela gitarr och sjunga är ju min farfar. Och han sitter här, så ger han en stor applåd. Oh. Jag är så glad att ni är här. Nej, men jag tänker köra på lite här. Och det jobbiga är liksom när man skriver låtar och man får ett flow eller tycker att det här blir bra, då glömmer man oftast att döpa dem också. Så att de här låtarna har inte riktigt något namn. Men jag tänker att man kan ju skapa ett eget namn på dem om man vill det. Vi kör istället. Jag kan få se dig på nytt. Nu är bara minnen kvar. Så vad ska jag ge dig? Jag har gett allting jag har. När ska jag få se dig utan att ha alla minnen kvar? Blir du bara någon för mig? Nu står du där med flätorna i håret. Och leendet har blivit alldeles stort. Varje gång som jag möter din blick nu är det som att allt som hänt var aldrig gjort. Blev vi för varann när allting släcktes. För mig är du fortfarande ett ljus. Jag kollar mot ditt håll och du ler tillbaks, fastän din blick har blivit så diffus. Så vad ska jag ge dig? Jag har gett allting jag har. Jag får se dig utan att ha alla minnen kvar. När blir du bara någon för mig?
vara någon för mig. Bandet kommer ut igen, för nu har de tagit för lång toapaus där bak. Ni bara sitter och kollar det. Ja. Nej, men jag tycker om att skriva texter och jag tycker om att skriva om saker som händer och sånt där. Och oftast är det ju roligast, det är lite ironiskt, men oftast är det roligast att skriva om saker som är jobbiga. Så därför så blir oftast låtarna lite mer avslappnade eller sorgliga. Men jag tänkte att jag tar fram en till sån låt och sen... är vi klara med de sorgliga låtarna? Det känns så oprossigt att inte ha något namn på någon låt. Men jag tror att jag döpt den här i anteckningar till Om inte du vill vara med mig. Så bara där hör ni ju att det kommer inte vara något glatt som kommer nu. Men ja, vi kör så länge. Jag skrev den för ungefär ett år sedan. Låter så här. Vad gör vi nu? Är tiden i slut för oss? Vad gör vi nu? När alla säger gå, men jag vill slåss. Och vad vill du? För jag vill vara kvar hos dig. Men inget kan vara för evigt.
om du inte vill vara med mig. Tappa andan, jag har ont överallt och över tanken av någon annan. Hjärtat pumpar snabbare, blir värre varje slag. Jag brukar tänka långt, nu är det dag för dag. Och texterna försvann, nu är de här igen. Men jag önskar att du inte var anledningen till alla dessa sorgsna ord och alla dessa rader. Varje gång som jag går ut så är det minusgrader. Vad gör vi nu? Tiden är slut för oss. Vad gör vi nu? Alla säger gå, men jag vill slåss. Och vad vill du? För jag vill vara kvar hos dig. Men inget kan vara för evigt om du inte vill vara med. Vill vara med mig, så kan inget, inget, inget vara för evigt. Men vad vill du med mig? Du går fram och tillbaks, men jag står ändå kvar och hoppas att det blir bra. För en dag kanske det blir vi igen. Men jag hatar och jag hatar att vara den som står kvar och väntar och kämpar för det. Tiden är det enda som jag går och bär. Och hade det inte varit du, hade jag nog gått nu. Jag hade det inte varit du, hade det sett annat ut. Oh, oh. No, oh, oh. För vad gör vi nu? Tiden är slut för oss. Vad gör vi nu? Alla säger gå, men jag vill slåss. Vad vill du? För jag vill vara kvar hos dig. Men inget kan vara för evigt om du inte vill vara med mig. Om du inte vill vara med mig, så kan inget. Bara för evigt. Nej, inget, inget, inget kan vara för evigt om du inte vill vara med mig. Tack så mycket. Så, nu är ni välkomna upp. Och Daniel kom här och filmar som vanligt. De är bra på att dokumentera också, allihopa här. Det filmas varje dag. Och jag filmar också mycket, men det filmar och låtsas filma. Ska det stämma nu? Förra veckan. Bra väl.
Ja, okej, men ska vi dra igång lite nu då igen då? Det är dags för lite mer igång drag. Är ni med då? Setlist. Vet ni vad vi ska sjunga härnäst? Vi ska se. Ja, här ja. Och nu kommer till egen skriven låt, fast den är lite mer drag på. Den heter Another Place. Och den är typ tre år gammal kan du kanske. Hur låter den då? Du vet? Ja. Ja, just det. Alltså det är så fantastiskt det här. Ni ska bara veta. Den här damen, hon arrangerar, hon noterar. Hon skickar ljudfiler till oss och vi bara sitter och blir serverade. Och så får vi bara jobba och jobba och plugga och träna och träna. Jag är så hård mot er. Ja, du är guld värd. Ja, du vet inte vilken lycka du tack. Är. Thank you.
cause I wanna stand and watch your mouth as you talk to me, as you talk to me. If I couldn't think about you, I would be. If I couldn't think about you, I wouldn't be. Oh no, nothing straight anymore since you walked out that door. Got my head up in another place, all I think of is your friend. It's like I'm flying high, I fly above the sky, cruising in the sky, talk with me tonight. Cruising in the sky, talk with me tonight. And you're all I feel, all I know, all I see, all I show. I wanna write you down and let go. Dan glömde det halvvägs, men det är lugnt. Han catchade upp till slut så att det löste sig. Ja. Ja, vi kör direkt då. Det här låt heter Ut ikväll. Om ni någonsin haft en sån så får ni ha samma energi nu som ni har då. Annars blir det ingenting av det här, så nu får du komma igång lite. Kom igen. Thank you.
ett nytt slut nu också. Vi är så kreativa att vi kom på saker mitt i låten. De får nya slut och... och det mesta. Ja, precis. Ja, nu kommer en låt som jag har gjort så att blåssektionen här fått sitta uppe hela natten och träna. Man vaknat mardrömmar mitt natten för att det är såna jobbiga blåssektioner i den här låten. Men... Det ser så mycket papper här bakom scenen också att det är... Jag ska bara hitta. Jag hade det på sån här platta. Ja. Sån här. Ack, nu inte du raderar. Så ser jag så dåligt. Så du... Jag måste ha sån här papper. Ja, förut flög de iväg allihopa. Nu är någon rundgång här också. Ja. Ja, men det hör till. Vi kommer igång snart. De har också varit så fina och byggt den här scenen idag. När jag kom hit såg de och borrade och hade med sig massa plankor och allt. Sprängmedel. Ja, precis. Så det är ju fint. Yes. Hörrni, nu får vi dra igång för snart har mitt torrprat tagit slut här. Jag kan liksom inte prata mer. Sjung då. Ja, för fan. Sjung. Okej. Där var vi igång. Uppe hela nätterna nu. Jag skulle kunna vakna mitt i natten och räkna 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Och sen somnar jag om. Ge dem en varm applåd. Ja. Rakt igenom vi. Det är bra jobbat. Det är en ganska ny låt jag har skrivit. Den
har ett underligt namn. Den handlar om mitt golv, så det är lite lite nytt. Den är fin och alltså det är så bra med de här att man kan göra liksom så fina grejer av sina låtar. Jag ligger på golvet och tänker på allting som är dit och som var du och jag. Men det försvann en dag. Fastän vi hade det så bra behövde jag dra. Efter att du sa ord blev lögner, la mig själv i dina händer. Så ska du så ska jag först. Varenda ord du sa fastän. Varenda ord du sa. Varenda ord du sa. Så ska du så ska jag först. Varenda ord du sa fastän. Så ska du så ska jag först. Varenda ord du sa. Jag går själv på gatan och tänker på att sätter sig fast i huvudet, går om och om. Känslorna det blir till sång. Jag tänker på dig, tänker på oss. Varenda ord du sa sätter sig fast i huvudet, går om och om. Känslorna det blir till sång. Jag sitter i gräset, försöker glömma bort allting som hänt. Jag klarar det. Åh, det är så snabbt när man har kul. Det är inte över än, men alltså det går ändå fort. Men ja, vi ska byta lite kontra också. Så det var det, den här låten har varit lite trudelutt samtidigt som jag pratar. Den här låten har varit jobbig att undanhålla, kan jag säga. Jag har fått visksjungaren hemma. Jag kollar en hemlig för mamma. Nej, men mamma sa för några veckor sedan, så sa hon, den här låten är så fin för att den påminner mig om dig. Och jag, vi tar ju student, eller vi, mamma du tar inte studenten snart, det var några år sedan. Jag tar studenten snart. Och då så sa mamma att hon tyckte den här var så fin till det. Det är också lite sorgligt, för det är ganska sorglig text, så det var ju tråkigt att du tänkte på mig. Men jag har försökt undanhålla den i alla fall ett tag nu. Och sen idag när vi har haft våra setlist uppe här med hela låtlistan. Mamma har ju frågat mig nu x antal veckor, vad ska ni spela för låtar? Och jag har sagt att det är några stycken. Hon har bara frågat vilka då, jag har inte kunnat säga någonting. Och sen förut idag så flög alla papper iväg här med låtlistan och allting på. Så hon kunde ju läsa namnet nästan. Så Henrik sprang efter henne i panik efter. Och mamma kom till mig och bara, men gud, var han sur på mig?
Den är i alla fall ganska välkänd. Den är en ABBA-låt. Så nu ska vi försöka att göra det här bra. Fint. School back in high. She leaves home in the early morning, waving goodbye with an absent-minded smile. I watch her go with a search of that well-known sadness, and I have to sit down for a while. The feeling that I'm losing her forever, and without really entering her world. I'm glad whenever I can share after that funny little girl, slipping through my fingers all the time. I try to capture every minute, the feeling. See what's in my mind each time I think I'm close to knowing. She keeps on going, slipping through my fingers all the time. Sleeping our eyes, her and me at the breakfast table, barely awake, how let precious time go. Du är uppsatt med att hålla den lite mer nu då. Du hade ingen aning? Nej. Ja, Henrik springer i panik efter notbladen. Nej. Nej, jag har gått runt och bett alla idag flera gånger att inte säga någonting om den. Men sen så står Dan bredvid dig förut och börjar spela låten, så jag sprang till honom. Men det... Ja... Det är hårda bud. Ja, så är det. Okej, men nu går det faktiskt att man är kul. För nu kommer vår sista låt.
Och det är ju tråkigt för oss, men så. Ja, ja, jag vet inte, några kanske vill hem och ta en liten så. Nej. Den heter Gatuljus. Är också en egen låt som, alltså jag som sagt med hjälp av de här har gjort en fantastisk version av. Alla egna låtar, de har så på mig att ta med egna låtar. Och tillsammans med dem har jag kunnat bygga så otroligt fina versioner av dem. Så att nu vill jag ju bara lyssna på dem som vi har gjort. Men ge dem en riktigt stor applåd. Så avslutade vi det här nu. Ja, det var min key att börja. Bli något eller inget, när det finns ingenting att bli. De undrar varifrån allting var från, varifrån är vi. Men jag säger inget, nej jag säger inget. Låt mig vara fri. Listen.
Kära Molly. Fan vad du har betytt mycket för oss. Alltså den här tjejen är... Nu blir jag så här. Fick en liten klump i halsen. Ja, det har varit så fint. Alltså den här, i skolans värld så heter det terminer. Och den här terminen, vårterminen, har varit helt otrolig. Och som jag sa förut, att man har gått ifrån de här repen med ett leende på läpparna. Och vi brukar träffas i trädgården efteråt, Daniel och jag, och säger: är du glad? Ja, jag är glad. Ja, så kan det bli när man är 76. Att man får bli glad. Därför att den här lilla damen har sett till att vi har blivit det. Ja, det är helt otroligt. Mamsen och papsen. Vad är papsen? Men kom då. För att den här tjejen hade ju inte blivit någonting om inte hon hade haft de här två små föräldrarna. Ja, vad ni är fina som har fått en sån fin tjej. Ja, alltså vi skulle inte vara de vi är om inte Molly hade funnits, och hon skulle inte vara den om inte ni hade funnits liksom. Ja, tack Molly, och jag pratar för oss alla som sagt var nu, och det här får du ha på ditt köksbord eller vad ni har någonstans. Du får vasen också. Tack. Vad snällt, jag fick vas också. Det var ju otroligt. Nej men alltså, tack. Och det är ju otroligt, varit otroligt kul. Och det går ju, alltså det går inte ens att beskriva det här liksom. Ses varje vecka och ha lika kul varje gång. Och sen nu också. Ja. Ja, det blivit många biltema middagar och parkeringsböter här för dagen tyvärr, men vi andra tyckte det var väldigt kul. Nej men fantastiskt, och ni är helt fantastiska. Men jag har redan sagt det till er alla, att så lätt blir ni inte av med mig. Så att ja, det här är inte sista gången, men ja, så. Ja. Nej, jag har mycket planerat för er. Bara så nu. Nej. Nej men ni är otroliga. Tack, och tack för ikväll. Och tack för Vasa. Och tack till Gud. Och tack till Marie och Pontus för att vi får vara här och spela. En stor applåd. Kan ni komma, stå kvar. Jag tänkte bara säga så här, att vi har ju kor som går här nere på vår mark, och vi tänkte så här, om 10 år så får inte gå några kor här, för då kommer Molly spela här igen. Så varmt välkomna, för det här kommer bli fler gånger. Tack för att ni kom. Tack för att ni kom.
Jag vill med mig.